dit för att här krävs det att sätta in resurser. Vi får ta det på måndag då som en punkt där. Första straffen i år. Jag ser det. Han är solklart. Ja, jag hör fan. Det är så jävla bra. Reflexen. Jag såg honom där. Jag såg honom kul när jag kommer iväg. Yes. Nu hittar folk att bli. Vi får prata med. Ja.